creas que yo va. Systerskapet ställer upp, ställer upp. Systerskapet ställer upp, ställer upp. Dina slag i männen är vi slåss för samma sak. Lever feminismen krossar patriarkat. Jag är jävligt rik. Jag är en jävla grym jävel på prank. The pre-fucking workout. Let's fucking go. Hello my lovely broccolis. And today så ska vi köra på svenska. För idag så ska vi göra Manfred pedofil testet. Ja, vi drar en ordentlig fet jävla fucking rad. Så kom till mig till Örebro stad. Kommer alltid klippa dina fucking små öron. Saken är den att dina öron, jag bedövar dem. Vet du vad som händer? Trollsländarna på sänder. Grillar mera med mina fucking vänner. En grillkorn i munnen, allting blir bra. Kolla på Jacke, fet kex, choklad. Jag hatar den här apan. Du, käka, köpa en etta eller? Jag provar lite först då. Är det drag i blomman? Ja, testa den. Clueless video. Nu blir det reptilföda. För snart ska vi gå in och förstöra karuseller och klippa kablar och skit. Den här jävla anläggningen ska ner och det är direkt. Kom för fan inte hit i sommar vad ni än gör. Det kostar alldeles för mycket pengar. Man får ingenting på köpet med. Det enda man får är dålig prostitution och mer glädje. Att du ska vara så jävla brutal jämt. Han är med huvudet. Eller hur? Så där kan det låta i en moské utanför Södertälje klockan 4 på morgonen. Vill ni också vara med på det? Nej, då går in och rösta på länken nedanför. Den stödjer kulturen att man ska jaga bort alla som inte har fyra ben och svinlång svans. Det är något jag måste berätta. Jag är skitledsen och förlåt för allting jag säger, för jag ångrar aldrig någonting jag säger. Och säg aldrig något annat! Nu ska vi åka iväg här. Visste ni att Sverige har stängt gränserna nu? Det är inte det. Vi har ställt Jackes mage för så att de kommer aldrig förbi. Men vi hörs! Jag pekar på den här jävla flygplan. Hur fan kan man bo i sån här jävla dumhuvudstaden? Sluta, Jakob! Innan jag slår in pannbenet på dig och lämnar dig i bilen, seriöst. Herregud, du gör saken värre än vad du behöver vara. Genom att hetsa som du gör. Mats och Geso skulle käka någon jävla hamburgare i hamnen, fråga mig inte varför. Men sen plötsligt tänker de, ser de en vän som är lite glasad och tänker, fan vi hänkar på den. Och vart fan tror du bilen svänger upp? Skånevägen. Vad säger du där dig? Här. Ja. Jävla ryggsäck. Vad stel han var. Hej! Som sagt, vi ska besöka Coop Forum också. Det är ju en butik som ständigt som har lurat sina kunder i så jävla många år med sina dåliga priser. Jävla bra rövård då. Du. Nej, men kan du komma nu? Vad väntar du på? Rövård eller matris? Matris. Okej. Okay. Ja, så dyka in här. Det blir väl någon jävla kebab eller någonting. Vi får helt enkelt se. Vad ska du ta? Pizza. Hon ska ta pizza och jag ska ta kebab. Alltså massa jävla kebab, albino kebab, folk som inte kommer härifrån. Vi hörs sen. Jag glömde även säga att vi håller på att försöka spela in vår egen porrfilm just nu. Det här var en snabb tease, mer får ni inte se. Alltså du, det här är exklusivt! Dokumentären kommer kolla upp på SVT. Alltså fan, jag har inte skit så...